till, kan visa mina ögon. Vi är på väg till sjökanten. Jag ska äta grillbuffé. Robin ska spela. Spela. Vad ska spela? Trummor. Trummor med Aileen. Aileen, och vad spelar de för musik? Irländsk folkmusik. Irländsk folkmusik. Så ikväll så kommer det bli mat. Musik. Musik. Underhållning. Underhållning. Och fylla. Ett jävla ös. Jävla ös. En alldeles underbar batterist till det här bandet. Sedan många år, Robin Wennerbratt här i bak. Och nu är det så att han inte bara är en gudabenådad batterist, utan han har ju också fyllt gubbe, va? Han fyllde 30 år. Vi andra i bandet som är avsevärt äldre då, med undantag för Robert, tycker ju att han kommer att fortsätta vara våran lillkille. Så det kommer du fortsätta vara, Robin. Men vi har faktiskt skramlat ihop en gåva, någonting som vi tycker att du kanske skulle kunna tycka om och uppskatta. Vi vet ju att du har förkärlek för den gröna färgen och alkoholhaltig dryck. Så... du kan då komma fram med den här. En sån här ska du ha, Robin. Vi kan inte motstå. Och nu får vi då alltså i G-dur utan trummor. För nu kan vi stå på trumpan, tror jag. I G-dur som vanligt, fast utan trummor, va? Så kör vi om man lever. Det är för våra batterister. Och vi är där. Walk away, boys, walk away, boys. If my daughters will be free, walk away.
Och gubben före mig pissar med öppen dörr. Och han tyckte tydligen att det var väldigt skönt att pissa. Och han stönade när han gjorde det. Stäng dörren! Annars har jag för jävla sköj här. Nu ska jag in och ta en till Irish coffee. Fan vad min näsring lyser. Och det är mitt nagellack också. Vad för jävla kul här. Och nu ska jag in igen. Och så har vi